Dagens tillskapare har hunnit fylla 25 år och heter Fredrik Lindeberg och kommer ifrån Åhus. Ja. Grattis för det. Detta, där kokar man sprit. Det gör man. Gör man. Och spelar fotboll. Ja. Slog du straffarna i laget? För några år sedan gjorde jag det. Men inte länge tror jag. Nej, men när du gjorde det, var du byxist då eller? Om jag var byxmyndighet? Eller? Nej, byxist! Tänkte du säga, jag är skitnervös nu ifall jag missar straffen. Eller ja, det är klart man var. Det är klart man var. Det är Carolina. Jag har nog aldrig varit så glad och så ledsen på samma gång. Du trodde att du hade gått vidare? Ja, jag hörde så jäkla fel. Möter någon på stan så hej september. Nej, jag ska inte. Nej, vadå? Varför? Förlåt. Vad sa du nu? Va? Så säger du. Vadå för något? Nej, jag undrar. Nu gör jag missuppfattade din fråga. Jag bara... Jag tror du spelar upp någon sketch för mig. Då tar vi om det. Nej. Om någon skulle kalla, alltså ropa september efter för dig eller säga hej september eller så, istället för att säga hej Petra, hur reagerar du då? Precis. Vad roligt det blev. Då skulle jag nog... Alltså jag är ju van vid det nu, men det är ju inte jättenaturligt. Det är ju september som står på scenen mer. Så jag föredrar ju att man säger Petra när man pratar så. Då ska jag göra det, Petra. Yeah.